det är dags för Stefan att sätta igen nu, va? Ja, det är lite väl långt avstånd kanske, men får han bra träff så. Stefan Schwarz, vänsterfoten. Mild spelar variant. Ja, bra variant. Brolin, mål för Sverige, 1-0! Ja, det var en bra variant. En fantastiskt bra variant. Ja. Alla trodde Stefan skulle skjuta. Ja. Så... Detta sker i 34 minuten av andra halvlek. Det vill säga 79 matchminuten. Thomas Brolin